Tack, herr talman. Det är min övertygelse att Tidöavtalet har verktygen för att stävja den grova kriminaliteten i samhället. Och på sidan 20 så står följande. En särskild straffskärpningsgrund ska införas som medför dubbla straff för brott som har samband med kriminella nätverk. Sverigedemokraterna står bakom denna punkt, men i regeringens proposition skärpta straff för brott i kriminella nätverk, som förvisso är ett steg åt rätt håll, står följande. Att för brottet får dömas till fängelse på viss tid som överstiger det högsta straff som kan följa på brottet. Många har uppfattat detta som att Tidöavtalet inte uppfylls till fullo. Men i de dialoger som vi har haft med ministern menar Gunnar Strömmer att dubbla straff kommer att införas under mandatperiodens gång. Kan ministern bekräfta detta? Tack, justitieminister Gunnar Strömmer, Moderaterna. Herr talman, och tack Pontus Andersson för en viktig fråga. Ja, jag kan bekräfta att det kommer att ske under mandatperioden, och det hänger ihop med den ansats som jag tog upp tidigare på fråga från Fredrik Kärrholm, att vi klipper till med de förslag som ligger på bordet för att komma så långt det bara går så fort som möjligt. Men det utesluter på inget sätt att flera stora systemförändringar också måste ske. Även om det tar lite mer tid av det enkla skälet att det inte finns någonting att börja med, utan vi börjar om. Och den här frågan som Pontus Andersson nu tar upp om de dubbla straffen kommer vi att återkomma till i andra lagstiftningshäv under mandatperioden. Och får jag säga varför den är så viktig? Det är därför att den har varit, utöver så att säga att det är principiellt och moraliskt riktigt, så har det också varit en hörnsten i den strategi som framförallt Danmark har varit så framgångsrik i när det gäller att bekämpa de kriminella gängen. Så det långa talets korta mening är ja.